Nu har vi nästa punkt då på dagordningen här då, och det är delårsbokslut 2015 till, eller för 2015-08-31. Och ekonomiavdelningen har upprättat då ett delårsbokslut här den 31 augusti 2015 för kommunen, men även för kommunkoncernen. Delårsbokslutet redogör för det ekonomiska utfallet till och med tertial 2 samt lämnar en prognos över förväntat utfall per den 31 december 2015. En sammanställning är upprättad över förvaltningens måluppfyllning och politiska mål. Och så står det lite ytterligare kring detta. Och sen finns det då naturligtvis ett delårsbokslut också i handlingarna. Och jag har bett då förvaltningen i egenskap av kommunchefen Lars Björkqvist att inte ha en politisk genomgång, men ha en genomgång utav utfallet utav målen. Jag tror att det är bra information. Vi har ju en resultatbaserad målstyrning, och det är så viktigt med att hur vi hanterar just våra målbeskrivningar. Så att vi kommer strax att få en sådan redogörelse här utav kommunchefen. Vi ska bara tillägga då att i handlingarna också så finns det i kommunstyrelsens handlingar en protokollsanteckning från den socialdemokratiska gruppen. Där det sägs då, jag ska läsa den för att få ärendet komplett så här långt. Vi saknar en seriös åtgärdsplan från den styrande alliansen för att få balans i ekonomin 2015. Förvaltningen går med underskott även 2015, vilket har varit känt större del av året. De åtgärder som alliansen presenterat för att få en budget i balans består till största delen av statsbidrag. De enda konkreta åtgärderna vi sett är en besparing på dagbarnvårdare och ett bättre sätt att använda kontinenshjälpmedel. Alliansens budget har tidigare år räddats av återbetalning från AFA. Den sista återbetalningen kommer i år. Dessa pengar från AFA hade kunnat användas till att skapa en ännu bättre och aktivare kommun istället för att täcka hålen i alliansen underfinansierade budgetar. Vi är redan nu uppriktigt oroliga för budgeten 2016, då alliansen inte längre kan räkna med några återbetalningar från AF och inte heller verkar ha förmågan att vilja att presentera en egen åtgärdsplan för att få förvaltningsekonomi och balans. Det är den socialdemokratiska gruppens protokollsanteckning ifrån kommunstyrelsen. Med det som är en beskrivning och den föredragning som vi kommer att få nu av kommunchefen, så tror jag att vi får ett bra underlag för att föra en debatt kring delårsbokslutet. Och vi lämnar ordet till Lasse. Härligt. Ja, vi börjar med målen. Och de hittar ni i början av delårsrapporten. Jag hoppas att det finns material även till åhörare. Målen börjar på sidan 4 i rapporten. Och här finns då en sammanställning av de 33 mål som finns, de politiska målen, där prognosen då, eller delåret, säger att 13 av målen bedöms bli uppfyllda under året. 9 av målen bedöms bli delvis uppfyllda under året. Alternativt kan ej mätas, bedömas så här långt, alltså i och med delåret, sista augusti. Och 11 av målen bedöms inte kunna uppfyllas under året. Uppföljning av resultat. Det är ju oerhört viktigt. Vi ägnar oss åt resultatstyrning i våra kommun. Och det är ju viktigt att inte bara göra en gubbe ledsen, glad eller ett rakt streck. Utan att hela tiden fundera på vad ligger bakom. Hur kan vi förbättra oss? Hur kan vi komma närmare de av politiken satta målen? Vilka förbättringar kan behövas göras? Här finns då en uppräkning av de mål som beräknas bli uppfyllda under året 2015. Det handlar om antalet lägenheter, villor i våra kommuner som ska öka. Det ska finnas byggklara tomter. Andelen ekologiska livsmedel ska öka. Eleverna ska nå mål i nationella prov i årskurs 3. Elevernas meritvärde i årskurs 6 ska vara högt. Vårgårda ska vara bland de 20 bästa kommunerna i Sverige på företagsklimat. Skolföretag i grundskolorna i kommunen ska öka.
fortsatt med uppfyllda mål. Antalet UF-företag ska öka. Antalet nystartade företag ska öka. Sjukfrånvaron ska vara låg. Processkartläggningar, värdeflödeskartläggningar ska genomföras. Nettoinvesteringar ska under budgetperioden finansieras med egna medel. Och soliditeten ska minst uppgå till budgeterad nivå. Delvis uppfyllda mål. Andelen gasbilar i förvaltningen ska öka. Gasbilarna har ökat, men inte till den nivån som målet var satt på och beräknas inte kunna nå ända dit upp. Elevers syn på skolan och undervisning årskurs 8 ska strax återkomma till. Brukarna ska, de här tre punkterna som kommer nu är alltså mål som ännu inte har mätts per den sista augusti. De tre sista punkterna som börjar med brukarna är nu mätta och kommer att redovisas i kommunstyrelsen och sen kommer det i bokslutet då. Men i samband med delåret så var de inte redovisade. Därför finns de under delvis uppfyllda mål. När det gäller elevernas syn på skolan och undervisning så är detta ett kort exempel på här når vi målet därför att man gör en sammanslagning. Men det är ju oerhört viktigt att man tittar bakom målet och ser att ett mål består av flera underpunkter. Och det kräver naturligtvis att förvaltningen jobbar vidare med de här tre, framförallt röda sakerna. Till exempel, skolarbetet gör mig så nyfiken att jag får lust att lära mig mer. Det är klart, det är lite nedslående siffra att bara 39% av våra elever i årskurs 8 uppfattar det på det sättet. Så det är viktigt att gå bakom och förstå att det finns mer att utforska än den direkta sammanslagningen. Här finns ytterligare då en som börjar med brukare som inte var mätbar fram till delåret. Och sen finns medarbetare inom verksamheten ska lägst av vård- och omsorgsutbildning, andel ofrivilligt deltidsanställda ska minska och politiska ärenden ska jämställdhetsanalyseras. Slutligen, ej uppfyllda mål. Antalet servicelägenheter och trygghetsboenden ska öka. Det är ju så att under 2015 har inte servicelägenhetsbyggandet, det har inte kommit igång. Vi beräknar ju att byggstart för servicelägenheter vid Kullingshemmet, 32 stycken, kommer igång under våren 2016. Antalet satellitlägenheter, servicebostäder, gruppbostäder ska öka. Då har vi tidigare i kommunfullmäktige beslutat att flytta fram en gruppbostad för att behovet inte föreligger just nu ska produceras färdigt i början av 2017. Och för övrigt så har en del av dessa bostäder kunnat åstadkommas i befintligt bestånd. Alltså inte, vi har inte behövt att producera solbostäder till exempel. Antalet invånare i vår kommun ska bli fler. Då har ju målet varit satt till 100 stycken nya under 2015. Vi är på väg. I måndags kom ju nya siffror per den sista september. Då ökade befolkningen med 16 personer, så idag bor 11 148 i Vårgårda kommun. Det har aldrig varit så många. Och vi var ju lite oroliga för den här siffran, för den brukar dala. Vi brukar backa något, tredje mätningen på året, eftersom våra unga ger sig iväg och studerar. Men till vår glädje så är det ett födelseöverskott. Det är 16 personer. Fler födda än vad som har gått bort under året. Men vi kommer att ha svårt att nå upp till 100 om inte någonting fantastiskt inträffar de sista månaderna. Eller sista månaden. Vårgårda ska nå en god placering i Miljöaktuellts kommunranking. Där förbättrade vår placering med 34 placeringar. Men målet var satt till 50. Matavfall som återvinns genom biologisk behandling ska öka. Svårt att läsa. Då minns ni att när ni satte målen efter det så har
renhållningsupphandlingen förskjutits och vi har inte kommit igång med uppsamling av biologisk eller matavfall ännu. Vi kommer igång under 2016 vid våra stora produktionsenheter Kullhögskolan och Kullingshemmet. Elevernas meritvärde i årskurs 9 ska vara högt. Tyvärr är det ju så då att det är första gången på 6 eller 7 år så sjunker meritvärdet i årskurs 9 något. Och det är naturligtvis någonting som vi ska göra allt för att det återigen ska gå uppåt. Man ska samtidigt, naturligtvis måste man titta tillbaka och se hur gick det för eleverna när de gick i sexan. Vad hade de för meritvärde då och vad har de för meritvärde idag? Och då kan vi konstatera att också dessa elever har gjort en fantastisk resa. Och här står det lite grann om det då, att det är viktigt att analysera, det är viktigt att vi går till grunden nu och försöker att förstå vad var det som hände förra året för att vi ska fortsätta den goda utvecklingen i Vårgårda kommuns grundskolor. Ej uppfyllda. Vidare. Eleverna i Vårgårdas grundskolor ska vara behöriga till ett högskoleförberedande program. Andelen elever som påbörjar en utbildning på Sundgymnasiet ska vara hög. Flygaren ska vara ett attraktivt företagsområde i Västsverige. Det är ett attraktivt område vid flygfältet. Vi har fler förfrågningar än någonsin. Vi har ett konkret byggmöte i början av december. Vi hoppas att vi får hål på detta området. Antalet e-tjänster ska öka. Det ekonomiska resultatet i Vårgårda kommun ska under åren i snitt vara högre än 2% av skatteintäkterna. Nu går det snabbt, som ni förstår. Jag har inte fått mer tid. Då går vi över till